semester 2014. Häng med här nu ska ni få se på familjens invånare. Här borta har vi Sandra som ser ut att ha gått på semester. Hej Sandra! Hej. Här har vi stugan. Det är lite omöblerat än första dagen på semestern. Sen här inne i våran bord har jag hittat några hyresgäster också som har byggt bo här inne i bland i våra lådor. Här har vi dem. Tjena. Hej. Ja, hej. Hej. Det är rödhakens ungar som ligger där. Lite svårt att se kanske. Vi ska sätta upp kameran. Ska se om vi kan få några bilder på när mamman matar. Jag hör att hon varnar här utanför. Sitter den någonstans här i buskarna. Vet inte om det hörs på filmen. Där uppe sitter hon. Ja, vi monterar upp kameran får vi se.